God förmiddag allihopa. Hjärtligt välkomna till Öresundshuset då klockan är 10. Vi befinner oss mitt i Almedalsveckan. Hoppas ni har trevlig tid och förkovras och får nya bekantskaper. Härligt att se så många människor här. Idag ska vi prata om något som, hur skapar man en innovationsdrivande nod för samhällsutveckling och tillväxt? Och som i dessa GDPR-tider ska man upplysa om att det här spelas in och sänds på nätet och det fotograferas. Så vill man leva ett liv i anonymitet så håller lite sådär längs väggarna och ställ framförallt inga frågor. Men det hör till att säga detta. Vi har små kom ihåglappar överallt att säga det. Det här är ju ett ämne som ju ligger mig varmt om hjärtat. Som moderator så får man chans att förkovra sig och lära sig mycket om alla möjliga saker. I de mest bizarra områden kastas man in. Men någonstans så börjar det gegga ihop sig och blir massa kunskap. Och det är mycket kring globalisering och digitalisering och framtidsfrågor. Och det är ju stora trender som alla bör vara uppdaterade och införstådda vad det kan få för konsekvenser. Och se möjligheterna i det och inte bli så himla hotad av allting. Det andra är ju när vi tar den tredje megatrenden, urbaniseringen, den är också väldigt global och överallt. Men då får den ju tydliga effekter någonstans. Och det är ju synligt även i Sverige där vi har 250 kommuner som krymper och 40 som växer. Och det är väldigt lätt hänt att vi får en väldigt slagsida, mycket fokus på storstäderna och så. Men nationalstaten, hela Sverige i detta fallet, hur får vi tag i kraften i det? Och vi har ju sett i världen med Brexit och med Trump i USA att landsbygden hämnas genom nationella val. Så ska vi få en helhet i detta och hålla ihop så får vi nog hjälpas åt och sprida lite på graserna och se till så vi håller gott tryck i hela nationen. Och här ska vi nu fokusera på detta, hur man kan bli en innovationsdrivande nod. Och då är det ju då arrangören SKNO, detta fantastiska förkortning, SKNO, som betyder Skåne Nordost om ni inte visste det. SKNO, och där har jag haft glädjen att vara engagerad i olika sammanhang och är lite fascinerad av de kommunerna där uppe, för de har en samsyn och de söker varandra och hjälps åt. Och vi har Krinova som är den stora Science Park-drivaren inne i Kristianstad, men med grepp om hela den här regionen. Man jobbar på ett väldigt fascinerande sätt och jag tycker det finns all anledning att inspireras av vad de gör där. Och det är det vi ska göra de närmsta 45 minuterna, 40 minuterna. Så ligger det till. Jag inbillar mig att det finns andra noder här ute i lokalen som ska här hit och lyssna. Vi vill bara höra, vad är det för platser i Sverige och världen som ni representerar? Ropa ut. Karlshamn. Vad har vi? Hade vi Karlshamn? Där har vi Karlshamn. Hej, Blekinge. Ja, jo, jag vet var det ligger. Det behöver förtydliga det. Det är inte så många som gör. Men Karlshamn, ja, men det ligger där vid Filipstad. Och, Karlshamn har vi. Kristianstad, ja, ni får vara in i SKNO. Har vi mer? Hisingen. Hisingen. Inte Göteborg, utan det är Hisingen. Ja, det är bra. Det är rätt. Hisingen har vi där. Vad har vi mer? Ekerö. Ekerö, välkommen Ekerö. Kom igen, mer har vi. Ystad, med lite ni fick dröja. Det är inte lönt att säga något, men jag säger det. Ystad har vi också. Ja, oavsett, vi ska inte... Halland har vi här. Titta, Laholm, titta, där är ni ju. Då är det så att inspireras gärna, kom gärna med inspel. Vi får korsbefrukta och hjälpa varandra i den här utvecklingen. Det här kommer att vara samverkan på hög nivå. Många olika representanter som kommer att höras under den närmsta stunden. För att börja med att blanda ihop flera nivåer på en gång så ska vi dels ha det nationella perspektivet. Men också med koppling till det lokala. Och då är det ju så att man har tagit ett kommunalråd i Kristianstad och exporterat till minister i Stockholm. Så välkommen upp på scen Helene Fritzon, integrationsminister och tidigare kommunpolitiker i Kristianstad. Välkommen. Hej du. Hej. Jag lämnar scenen till dig och sen kommer jag upp på mitt glada sätt om en liten stund. Så gärna. Ja.
Tusen tack. Det är såklart en jättestor glädje för mig att få vara här idag. Mitt Kristianstadhjärta finns där alltid och arbetet i Skåne Nordost, precis som du beskriver det Johan, är ju oerhört inspirerande att ha få varit en del av under väldigt många år. Nu har jag ju en ny roll och jag är jätteglad att få stå här idag och också representera den nationella nivån. Sverige är ju ett litet land ute i världen, men vi toppar ständigt våra rankings om innovation och konkurrenskraft. Vi är ju faktiskt bäst i EU på innovation, men det gäller att jobba med det precis hela tiden. Vi har ju en utmaning i nyttiggörandet när det gäller innovationsarbetet. Där är vi inte bäst. Men när regeringen tillträdde, och det är ju snart 4 år sedan, då bildade ju statsministern ett innovationsråd. Och där presenterade man 3 globala utmaningar. Man formulerade det som klimatförändringarna, digitaliseringen och hälsoutmaningen. Och det var ju det som var grunden sen för de 5 samverkansprogrammen som jag vet att man i alla kommuner och regioner har jobbat väldigt, väldigt mycket med. Där det fanns möjlighet att sen komma tillbaka och delta i olika projekt kring till exempel nästa generations resor och transporter. Vi har arbetet med smarta städer. Vi har cirkulär och biobaserad ekonomi, life science naturligtvis, och vår uppkopplade industri och de nya materialen. Det är exempel på hur projekten kring samverkansområdena har skapat väldigt mycket aktivitet i hela Sverige. Och egentligen är det ju den här grunden som vi så väl känner till, där vi jobbar med de 3 enheterna, med näringsliv, med akademi och med offentlig sektor. Det är ju faktiskt grunden för att göra det riktigt, riktigt goda arbetet när det gäller utveckling och tillväxt. Och då var det ju så, precis som Johan sa, att vid samma tid när statsministern jobbade med att skapa innovationsrådet så var jag kommunalråd och kommunstyrelseordförande i Kristianstad. Och då jobbade ju vi jättemycket med vårt Krinova som då hade några år på nacken och som startade i slutet av 90-talet, som var ett initiativ när vi försökte stärka och bygga vidare på vår nya högskola ute på ett nedlagt regemente. Det var ett stort område, där såg kommunen, men här kan vi ju bygga en science park som sen också blev en inkubator. Vi sneglade lite på Lund naturligtvis och såg vad Lund hade gjort, och det var många som tyckte och tänkte säkert ska lilla Kristianstad kunna göra det här, och sitter man och tittar på Lund, oj oj oj. Men lilla Kristianstad tillsammans med kommunerna, aktörerna, näringslivet och föreningslivet har gjort en fantastisk resa. Och till detta kommer ju också att vi hade och har engagerade medarbetare, en vd som i allra högsta grad vill framåt, och krafter som finns runt om som driver på utvecklingen. Så samtidigt så jobbade vi med att bygga upp och bygga vidare på inkubator och science park. Jag är glad att jag redan då hade telefonnumret till mina nuvarande kollegor, Mikael Damberg som näringsminister och Sven-Erik Bucht som landsbygdsminister. Och skulle man plocka ut deras telefonlista så kan de se att samtalen från Kristianstad var rätt så många under den där tiden. Vi skrev ju också en skrivelse till regeringen där vi ville få stöd för att allt det arbete vi gör skulle leda till att Krinova skulle kunna bli också en nationell arena. Och så blev det. Så att regeringen har gett ett uppdrag åt Vinnova att man utlyste medel för att stödja innovativa företag inom livsmedelskedjan. Och där blev Krinova tillsammans med Inkubera en av de aktörerna som gick vidare och som nu då är en nationell innovationsarena med fokus just på mat, måltider, livsmedel och hälsa. Och sen är det ju en mängd olika
olika partners i detta. Med CISP har ju varit fantastiska med att stödja detta. RISE, LRF, universiteten, Region Skåne naturligtvis och flera kommuner. Och nyckelordet som jag skulle vilja lyfta fram inledningsvis är såklart samverkan. Och för att avrunda då med min nya roll så ser jag ju också att utmaningarna är väldigt viktiga när det gäller migration och möjligheterna för nyanlända att snabbt komma in i samhället, etablera sig. Man har ju alltid någonting med sig när man kommer. Och den utmaningen att bygga samman social och kulturell identitet med tillväxt, utveckling och företagande, där är en oerhörd kraft i detta. Och där tror jag att om vi tar en ännu mer aktiv roll i den här samhällsutvecklingen så kommer vi också att klara de framsteg som Sverige behöver. För partnerskap är klokskap. Tack för möjligheten att få inleda det här seminariet, Johan. Tusen ja, men, tack. Ja, tack så mycket. Det var snällt av mig. Du, nu, om du nu blandar de här perspektiven och ser utifrån nationen Sveriges behov, vad är vikten av att det finns den här typen av noder ute? Hur avgörande är det? Nej, men det är klart att det är helt avgörande för Sverige som helhet. Vi ser ju i en mängd sammanhang att vi har en väldigt stark urbanisering. Men vi ser ju också värdet av att vi hela tiden jobbar med att hela Sverige ska utvecklas och leva. Och det är därför som de här satsningarna, när man har den här kombon av akademi, näringsliv och offentlighet, det är ju då man kan få resurserna att bli mer. Alltså det här med att 1 + 1 faktiskt kan bli 3 när man använder resurserna på ett effektivt sätt tillsammans. För det är ju, man kan ju lätt när man läser se hur tillväxten är väldigt mycket runt Stockholmsregionen och såklart Öresundsregionen och runt Göteborg. Men det kanske finns saker som man med fördel gör på lite mindre orter. Ser du saker att det finns områden som man med fördel som man kan åstadkomma i den här typen av sammanhang som inte är möjliga i de större städerna? Ja, men absolut. Och jag tror att alla vi som på något sätt har varit verksamma på den lokala nivån vet ju att man kan ju åka ut till vilken liten by som helst i varje svensk kommun. Och sätter man på innovationsglasögonen så kan man... Ja, men... Och jobba för dig. För dig också, uppenbart. Ja, ja. Tydligt. Förlåt. Ja. Men då kan man ju både se och känna den kraften. Och när man går samman och gör någonting ihop. Jag har sett det i vår kommun, jag har sett det ute i byarna. Hur man kan med gemensamma idéer faktiskt växla upp någonting. Och få det att bli någonting mer. Och ja. det är där innovationen ligger. Ja, och när det kommer till samverkan så är den ju ofta väldigt mycket mer kraftfullare. Och man samlas på ett mycket bättre sätt till det. Jag var i Halland igår och träffade hur man jobbade mellan region och kommuner. På ett sätt som jag inte... Okej, nu är det färre kommuner. Vad det är i Skåne. Men det finns en massa lösningar ute i landet som är mycket kraftfulla även om man inte har den storleken. Vad skulle hända om vi inte hade de här? Vad skulle hända med Sverige ifall de här noderna inte fungerar? Nej, men man kan bara se som ett exempel på de här samverkansprogrammen som jag nämnde inledningsvis, som ju är en väldigt strategisk satsning från regeringens och nationens sida och som också sker i samarbete med näringsliv och omvärld. De tillsammans bara på projektsidan har genererat 1,5 miljard. Det är ett exempel på hur vi, när vi använder det effektivt och aktivt, faktiskt tillsammans kan göra någonting större. Så att jag tror att det är oerhört viktigt att det här arbetet fortsätter. Jag tror det är oerhört viktigt också att vi har forskningen med, att vi har aktörerna med hela vägen. Helene Fritzson, tack för att det är ju Socialdemokraternas dag idag, intensivt, ja. Värre. Den röda dag idag. Ja. Ja. Tack så mycket för att du kom hit, Helene. Tack snälla. Tack, tack. Det fina är när man är moderator, då märker man att man kramar den första gästen, då måste man hålla igång det hela vägen. Så ni som kom upp på scen, var beredda. Vi håller på med en samverkansgenomlysning i det. Se hur man gör här uppe i Skno, Skåne nordost, runt Kristianstad-trakten. Och såklart så ska vi få representanter på scen från de olika delarna. Vi ska nu träffa utifrån akademin och innovationsområdet, om vi säger så, innovationssystemet. Jag kan bara förtydliga, Helene nämnde CISP tidigare, det är alltså Sveriges
inkubatorer och science parks. Då är det så att här står jag beredda från Krinova, VD Charlotte Lorenz Hjort, välkommen, och Anna-Karin Edberg, vice rektor Högskolan Kristianstad. Välkomna. Tackar. Ja, då blir det ju så här i alla fall. Hej på er, hej. Nu blir det väldigt familjärt här. Ja, nej, vi får bryta detta, känner jag. Tack, välkommen hit. Ja, tack så mycket. Det här går inte, det här kan vi inte hålla på med. Låt höra. Att vara den stora aktören, Krinovas betydelse i det här sammanhanget. Lite konkreta exempel. Hur är det, hur gör ni? Och du nämnde det här, den stora aktören. Vi har ju faktiskt inte varit så stor aktör i vår del, utan poängen med att skapa den här innovationsdrivande Norden var ju att bli den stora aktören tillsammans. Och 2011 bestämde vi oss tillsammans med våra ägare, Högskolan Kristianstad. Vi hade varit bara en science park, att vi också ville bli en inkubator. Och vi ville ha ett aktivt, systematiskt innovationsstöd. Så 2011 gick vi in och började diskutera, kan vi på något sätt göra det här tillsammans? Annars skulle vi ha affärsrådgivare, en anställd på högskolan och en anställd på Krinova, så bygger vi parallella processer. Vi var för små för det. Och vem var, den här kloka analysen, vem måste ha den för att man ska lyckas? Det är ju att titta på sitt uppdrag. Vi hade uppdraget att vi ska skapa tillväxt. Och hur skapar man tillväxt om vi har en affärsrådgivare och vi har bara råd att jobba med kanske en handfull bolag på det sättet som vi hade velat göra för att skapa tillväxt? Det gör man inte som en enskild aktör. Så om man analyserar det uppdraget noga och man säger att vi vill skapa effekt, vi vill faktiskt skapa någonting som skapar tillväxt på riktigt, då måste vi jobba tillsammans. Och att göra det handlar ju om att skapa utföra förmåga, kvalitet, samverkan. Och genom att jobba ihop så kunde vi ta emot både studenter, forskare, företag, den offentliga sektorn i gemensamma innovationsprojekt och utvecklingsprojekt. Och vi kunde bygga ihop oss i en gemensam struktur. Fanns det en tydlig vision som så att säga hållit hela vägen, eller har ni ändrat om det i processen? Vi har lagt en grundmodell, en värdegrund kan man säga, som inte är kanske en vision, men en värdegrund och en innovationsfilosofi som vi jobbade fram under ett par års tid. Och även när vi fick med Skåne och Nordostkommunerna 2013 i det, så var värdegrundsarbetet superviktigt. Hur förhåller vi oss i grunden till hur vi gör saker tillsammans? För det är svårt att samarbeta om man inte har gemensam värdegrund. Man pratar många gånger om att man ska samarbeta, men då måste man förstå hur gör vi det och vad har vi för värderingar i det arbetet. Så det var ett stort arbete, och det tror jag faktiskt har varit nyckeln till samarbete. Sen har vi kanske skruvat på vad vi gör för olika samarbetsprojekt och hur vi gör saker i vilka specialprojekt och så, och visionsmässigt skruvat på det lite varje år och lite hela tiden. Och lägger ribban högre och högre på olika sätt. Ja, jag ska gå till Anna-Karin. I kraft av att företräda högskolan, vad karaktäriserar en innovationsdrivande nod ur ditt perspektiv, ert perspektiv? Alltså jag vill bara fylla på det som Charlotte har sagt tidigare. Det här att istället för att vi bygger upp två stycken system så jobbar vi tillsammans och kan använda varandras kompetens på ett fantastiskt sätt, tycker jag. Och ett sånt exempel handlar ju om olika forskningsprojekt som vi har. Alltså att det är liksom ett stöd både för forskare och för studenter hos oss. Så när det gäller forskningen så till exempel så kan vi få en fråga om att hitta en digital lösning för förebyggande hembesök i nordöstra Skåne. Där vi ju inte har den möjligheten som Krinova har, där vi tillsammans i innovationsarenan kan arbeta med workshops kring hur löser vi den här digitala utmaningen på bästa sätt, som funkar både för användarna och funkar för kommunerna och funkar för forskarna som ska delta. Där man har... Men är det så att någonstans högskolan, jag vet hur många år är högskolan i Kristianstad? Rektor? 41, det borde jag veta, för vi firade 40-årsjubileum förra året. Det var du var full, man minns inte riktigt. Nej. Det är helt okej. Förlåt mig, vad är det jag säger? Ja. Vi har det trevligt tillsammans. Men ska man vara ärlig så är det faktiskt så att sjuksköterskeutbildning och lärarutbildningen är från 1800-talet. Ja. Alltså inte är, vi håller inte på fortfarande. Men det jag skulle komma till var lite grann. Ja, Krinova, ni kikade lite på Ideon, den stora elefanten i Lund. Och här har vi en högskola som...
yngre och som inte har en massa förflyt. Jag tänker tillbaka till min hemstad Lund med ett universitet som är 350. Det kanske finns fördelar i någon form av lyhördhet och nyfikenhet som gör möjligheter för, vad tror ni? För att det kan ju vara väldigt trögt om man, vi har sån tradition och historia. Mm. Så då ser man att det är det möjligheterna? Ja, det tror jag. Och framförallt närheten till beslut tror jag är en av liksom nyckel... Ja. Jag tror vi kan bygga ett otroligt snabbt innovationssystem, och vi kan också ta internationella möjligheter. Vi har varit duktiga till exempel på när vi får besök. Vi hade för 5 år sedan besök som kom via handelskammaren från Mexiko. Och vi kunde bestämma, men vad vill vi jobba med? Vi gjorde en analys på vad kan de och på vilket sätt och hur skulle vi vilja jobba tillsammans med dem. När vi var med förra året och invigde deras Science Park, och de köpte grundmodellen och arbetet från oss för att bygga upp en matinkubator och Science Park i Matamoros i Mexiko. Och det uppdraget kunde vi liksom gå in, och det förstärkte ju vårt arbete. Hur bygger man en värdegrund, vad vi är tvungna att förklara för dem. Och det stärkte ju vårt arbete parallellt. Så att jag tror med det här sättet att jobba så kan det springa förbi massa möjligheter hela tiden. Och som en liten ort kan vi vara med och ta nationella och internationella möjligheter som kommer förbi. För vi kan fatta beslut snabbt om vi ska eller ska inte. Vi fick en matinkubator i Mexiko. Vi fick 1000 idéer om innovativa nachos och quesadillas och annat. Men utifrån lärdomar, eftersom vi har folk här, vi har ju från Eckerö till exempel här i lokalen. Nej, men man inspireras om man nu ska bjuda på sina misstag. Lärdomar, det här hade vi inte gjort på samma sätt. Finns det något sånt? Om ni har fått göra om någonting i den här processen, vad hade vi gjort annorlunda? Alltså, vi gör om saker varje dag. Vårt kontor heter Fail, som alla sitter i. Så det handlar egentligen om att vi testar saker hela tiden, och det är massa saker som inte funkar varje dag. Men det gäller ju att skruva, förbättra och förfina. Så att Men på det hela taget så tror jag det är otroligt viktigt att också diskutera just det här med värdegrund och hur vi samarbetar. Och vad är det som är okej att det blir fel? Liksom. För det blir det ju hela tiden. Och vill någon inte vara med i vissa delar, då är man inte heller med. Så alla behöver inte vara med i allting. Men att man tillsammans då med våra 6 kommuner i Skåne och Nordost erbjuder, om det här skulle vi vilja göra, kan vi göra det ihop? Eller, och ibland är alla med, ibland är några med, ibland är högskolan med intensivt och ibland är man inte. Så att just det här att det är öppet för dialog när och hur vi samverkar. Men då är det ju en kultur som man sätter, att man har det högt i taket och annat. Ja. Så om det finns några konkreta råd, om ni ska, vi samlar bara, finns det något ni vill tipsa om? Det där är en nyckelfaktor. Vi hör ju vad ni säger, men om det är något ni vill samla i någon konkret... Alltså, det jag tänker på är att involvera studenterna som en väldigt viktig del för vår del. Och att de på det sättet tränar sin innovationskompetens. Ja. Så att involvera studenterna i det här som är en otrolig kraft och som är våra framtida innovatörer ser jag som en väldigt viktig del. Så det är en lyhördhet med att fånga upp på många sätt. Och vi anställer studenterna 10 veckors nyexade studenter för att klä på utmaningar och ges in. Så också att vi har en rätt så perforerad organisation där det är lätt att ha tillfälliga korta anställningar. Man får öva på att ha ett jobb hos oss som nyexad student och kunna komma in och ha sitt första jobb. Vi har haft riktigt många studenter, nyanställda i uppdrag och som driver upp innovationsprojekt och där vi säger, skulle ni inte vilja vara med och även företag och samverka runt den här utmaningen? Så att det här, man är inte det offentliga och det privata, utan att vi faktiskt är rätt så perforerade organisationer, så att det inte blir vi och ni och de privata och de offentliga, att vi faktiskt samverkar även att kunna korttidsanställa och öppna upp och inte vara så rigida i våra organisationsstrukturer också, så att samhället kommer in i det hela. Är det värt att säga någonting om TÖS nu, eller ska vi låta det komma senare? Jag tror vi låter Patrik ta den. Ja. Tusen tack för de här orden och tankarna. Nu gör vi så. Hej. Du får vara nog. Ja, och eftersom han blir ju redan introducerad här nu. Patrik sitter beredd på första raden. Välkommen Patrik Åberg som ju är kommunalråd Östra Göinge. Tackar. God dag, du får också en applåd. Härligt, ingen kram. Nej, kramarna är slut. Kramarna är slut. Eller du kan få en kram. Du, okej, för fan. Patrik, gott att se dig. Jag tar tösarna annars. Du, vi kan inte syfta till något som vi inte har presenterat ännu. Så att, Patrik, du är ju kommunalråd. Om ni inte kan Skånes karta så är det långt upp i högra hörnet. Ja. Där har vi Östra Göinge. Ja. Vad kan du berätta om Östra Göinge?
Ja, men det är ett annat seminarium. Okej. Vi har det sen. Ja. Men du tillhör en av de här mindre kommunerna som är väldigt kreativt men har kanske inte de stora fördelarna i stor befolkning och institutioner. Att här gäller det att vara innovativ och gäller det att vara lyhörd. Om du berättar lite grann om den resan och er roll i samarbetet av att vara en del av 6 kommuner i Skno och varför du känner att det är viktigt. Alltså, det är precis som det är vi 6 kommuner som står på den sidan. Det är vi tillsammans då med högskolan och Knova som gör det här möjligt. Vi har gjort att vi kunnat gå ihop nu vi 6 gör ju möjligt att ha den här basen, att kunna få den här basverksamheten att faktiskt kunna jobba med de här innovationsdrivande sakerna som Charlotta och tidigare sa. Därför är det jätteviktigt. Vi har hört samverkan väldigt många gånger och det tror jag är liksom, vi måste samverka ännu mer. Jag tillhör ju dem som inte gillar kommunsammanslagningar, Helena var en annan åsikt, men då tror jag så här, vi måste samverka ännu mer. För vi hade inte kunnat få den kritiska massan i Östra Göinge för att få det här innovationsdrivande underifrån. Men vi behöver ju, och våra företag framförallt, behöver ju den här lilla sparken eller den här hjälpen, draghjälpen att kunna jobba med sina innovationer i sina företag. För det är det vi behöver i nordöstra Skåne. Vi har väldigt många duktiga företagare, men de behöver lite hjälp på vägen att lyfta sig, att kunna bolla med tankar och idéer. För det kan inte vi i kommunen göra. Jag tror inte på den här kommunala förvaltningen som så att säga har massa kompetens. Det ska vi ha i en science park tillsammans med akademin, tillsammans med andra. Då gör vi det här möjligt. Men det här är ju ett sätt som inte alla kommuner har i det. Vi ska inte diskutera badhus, men det brukar ju vara det här klassiska. Jag vet, är det känsligt Östra Göinge eller? Nej, men det brukar vara det klassiska att man alla kommuner ska ha ett badhus. Eller, det blir väldigt... Har ni gjort upp om detta innan? Det var känsligt. Helena åkte till Stockholm så pratade inte mer om det. Nej, förlåt, det var inte alls meningen. Men jag bara tog det som ett exempel. Ja. Vi ska ha ett badhus, alla kommuner ska... Ja. Och sen vissa saker så kan man tänka sig att det är ju närmare till andra kommuners badhus. Ja. Och här är det ju definitivt så att vi ska inte ha ett eget, en egen inkubator eller något sånt. Utan vi samåker. Absolut. Det är ju en attityd att faktiskt definiera sig. Och det är det som är att man, varför ska man ha allt själv? Som badhus till exempel. Ja, men precis. Förlåt. Det kan jag se på min Facebook vad jag skrev innan jag gick upp på scenen. Okej, sorry. I alla fall, det är så att varför ska man ha allt själv? För då är det så här, vi har sett att Krinovas verksamhet fungerar. Och då tänker jag så här, okej, men varför ska vi ta efter någonting istället för att säga, vad är det som funkar? Och göra mer av det som funkar. Det som inte funkar, lägg ner det projektet. Men hur är det då? Nu är du kommunalråd och jag vet inte hur fast du sitter. Och så är det i val. Och i vissa fall så är det, jag får leta nytt jobb. I vissa fall är det, nej men jag kan planera för detta. Oavsett, det politiska systemet byts ut i demokratiska val. Kontinuiteten är avgörande i detta här. Ja, men det byts befattningar. Nej, jag tycker inte detta. Vi ska profilera oss åt det här. Och sen så raserar man. Hur säkrar ni kontinuiteten mellan de här aktörerna? Ja, men det tror jag är... Alltså, vårt Skånodos-samarbete, eller Skno, som du sa. Det lät danskt, men okej. Men det gillar vi. Jag tror att det samarbetet vi har i Skånodos gör att det bygger på liksom, att även fall vi har bytt ut väldigt många personer under de här åren. Och det gör att det är ändå den här värderingsgrunden att vi i nordöstra Skåne måste samverka mer för att kunna hävda oss mot andra eller för att kunna skapa den här kritiska massan till att faktiskt kunna växa, utvecklas utan att för den sakens skull att vi skulle vara ett. Och det tror jag att alla har vi våra olika specialiteter och liknande. Men det är när vi går tillsammans, när vi kan sitta runt ett bord. Vad har vi för problem? Och då kan vi göra en brygga över till det här TÖS-projektet då, Tillväxt Östra Skåne. Vi är 6 kommuner i Skåne och Ost, men vi såg ett problem som bara, det fanns större och vidare världen, ner till Ystad, var är ni någonstans? Där borta. Är det då vi träffar Sösk? Ja, precis. Sösk, Skno och Sösk är sydöstra Skåne. Ja. Och där har vi då 100... Är de inblandade i det? Har ni badhus? Förlåt. Ja. Och där är det så. Och där är det så att det är 100 företag som är med i det här Tillväxt i Östra Skåne där man jobbar med företagens innovationskraft för att kunna växa. Och det gör vi då möjligt med 12 kommuner nu. För vi hade inte kunnat göra det möjligt att göra det själva i
vår del. Så då är det samverkan. Vi har Skno här, vi har nordöstra Skåne och vi har sydöstra. Sen är det även någon annan kommun lite väster som hoppar in. Så det är 15 kommuner, är det va? Nej. 12, 11, 10. 12. Det är det med, men i TÖS-projektet tänker jag. Ja, 12. 12 är det. Sorry, jag borde kunna. Men i alla fall. Och då är det innovationsspåret och det tillväxtspåret. Ja. 100 företag. Ja. Och så hittar man en ny. Det är inte halvvägs ännu riktigt. Nej, och där jobbar man ju då med de idéer som man har för framtiden för att kunna växa och utveckla sitt företag. Med de innovations... För vi har väldigt många, som jag sa tidigare. Vi har många företag, vi har mycket idéer. Men det handlar om att vi är väl mer de här entreprenörer som... Ja, men jag kämpar på lite så här. Och sen så kommer man på någon idé. Jag tror vi behöver ha en kompetens kring hur lyfter vi detta. Och där tror jag att akademi och den här inkubatorverksamheten, den Science Parken, att man kan då koppla olika aktörer för att kunna hjälpa den här företagen att ta nästa steg. Och det tror jag inte en kommunal organisation kan göra. Därför behöver vi då Krinova, Science Parken, inkubatorverksamheten. Och då är det finns en bas för detta. Sen kan vi göra olika projekt som vi då kan få finansiering för. Men har vi inte basen, då faller allt när de projekten tar slut. En sista fråga. Hur viktigt, eller vad, om vi bara pratar vi-känsla, hur påverkar det identiteten för er som bor och verkar där? Ja, men det är klart att identiteten är väldigt stor. För jag menar, vi är som sagt Skåne och Ost, det är etablerat. Och när vi då träffas de här, vi har, kan ju bara lägga en sån... Just nu så har vi i Skåne och Ost en jättebra näringslivsdag. Där kommer 700 pers, det har vi liksom aldrig varit med om tidigare. Då kanske det kom 50 eller 100. Nu är det 700 pers som kommer till vår näringslivsdag. Och det tror jag med att vi jobbar på ett lite annorlunda sätt. Och därför tror jag att vi får den här vi-känslan när vi träffas, när de här 100 företagarna träffas. Då kanske det är så att man träffar någon som gör någonting som jag kan köpa eller sälja. Eller man träffar någon med en annan galen idé eller något badhus som ska göras. Och då kopplar man ihop människor. Ja. Och då är det nätverk, samverkan, det tror jag är det viktigaste. Patrik, tack så mycket för att du var här och klargjorde alla de här sakerna. Tackar. Ha det bra. Tack. Så den är. Och... nu har vi, du gjorde så fina bryggor här till nästa, för nu börjar vi prata om företagarna som ju någonstans är i slutändan där det nya uppstår många gånger, och de behöver stöttning och hjälp för att, inte för att komma på idéerna alltid, för det har de ofta själva, men för att göra, få verkstad utav det. Och här kommer nu två representanter som ju också är TÖS-företagare i detta fallet. Nämligen Fredrik Åsare som är vd för Åhus Hamn och Hans Rammel, Övrigs Kloster och tillika ordförande i LRF Skåne. God dag. God dag. Är det handslag nu? Ja, nu är det handslag. Nej, vi får inte fjanta till detta för mycket, nej. Känner jag. Nej, det är ingen fara. Härligt att se. Tack. Ni får ju då representera näringslivet på olika sätt i det här samverkan. Vad har detta betytt? Fredrik. För oss betyder det jättemycket. Åhus Hamn är ju inte en av Sveriges 10 största hamnar, men vi jobbar väldigt hårt med att vara den bästa. Och för att kunna vara det så måste vi få influenser. Vi har idag 15 företag som är verksamma och beroende av hamnen. Och tillsammans med dem försöker vi hitta nya lösningar för att göra de företagen mer konkurrenskraftiga. Och då är alla samarbeten viktiga. Och det samarbetet vi har med Krinova gör ju att vi får delta i den här 100-gruppen med företag och träffa väldigt skiftande företag som ger oss helt nya idéer. Men gör det då? För det är lätt att säga, nej, vi har inte mört annat att göra. Ja, men vi jobbar ju på det viset att vi försöker att inte se det så, utan vi säger det är klart att vi har någonting att ge varandra. Vi lär av varandra hela tiden, och det kan vara ett plåtslageri som ger mig en kanonidé som jag kan sälja in till mina kunder för att de ska bli konkurrenskraftiga. Kände du detta från början, eller är det något som har vuxit fram? För man kan gå in med skepsis i det hela eller vara övertalad eller någonting. Ja, men vi har inte skepsis för samarbete. Vi är drivna av samarbete. Vi har idag samarbete med två andra skånska hamnar, Ystad och Landskrona. Och vi har också samarbete med logistikföretag i Hässleholm. Vi brinner för samarbete. Så vi var inte skeptiska, men vi kunde kanske inte ana vilken effekt vi skulle kunna få av detta samarbete. Det känner vi nu när vi är halvvägs in i projektet, att det finns en väldigt
väldig livskraft. Och vi utbyter idéer hela tiden. Men skulle man inte kunna ha bara... Vi bestämmer oss för att vi har näringslivsträffar här. Vi träffas lite hamnar, vi träffas lite plåtslagare. Lite så. Näringslivsträff. Och så slipper vi de jävla akademikerna och kommunfolket. Och så. Hade man kunnat göra det lika bra? Eller vad förlorar man då? Nej, men då förlorar man ju 2/3. Alltså, vi är ju beroende av akademin. Därför att där kan vi ju få fram testbäddar. Vi kan prova nya lösningar på det som är för min del framtidens hamnverksamhet. Hur ska vi arbeta i hamnarna i framtiden? Och från den offentliga så har vi ju tryggheten och vi har möjlighet att sprida idéer på ett helt annat sätt. Ja. Så att det hänger oerhört väl ihop. Ja. Känner du att detta har satt sig så att det här är ett språk som mer eller mindre alla talar oavsett om vad man företräder, eller måste du förklara och övertyga andra? Det kommer ju mer och mer, och vi har valt i vårt lilla bolag att involvera all vår personal i det här arbetet, och de brinner verkligen för det. De vill utveckla hamnen. De är väldigt nära våra kunder varje dag. Våra kunder är väldigt innovationsdrivande. Vi har ju till exempel Absolut Vodka som kommer med nya saker hela tiden. Och det gör att alla vill bidra i detta och tänka att det är klart att vi ska vara den bästa hamnen i framtiden som hjälper våra kunder på bästa sätt. Hans, Övets kloster, vad skulle du säga att det är? En gård? Ja, ett gods kanske. Ett gods. Som har varit i familjen i generationer. Och nu så driver... Ja, det här är ju företagare om något. Ja, ja. Nej, vi ju, står ju med ett ben i traditioner och historia. Och ett annat är att man måste vara med i sin tid och utvecklas och hitta på nya saker. Hur förenar du detta? För det är ju, dels är det ju en tradition och ett arv och vissa saker, ja, som måste upprätthållas samtidigt som man har de här innovationsutmaningarna. Hur tänker du? Men det är liksom inte motsatser, utan för att kunna upprätthålla dem så måste man utveckla dem egentligen. Så att, för att alla de här, om vi pratar om Ödskloster, så vi har ju dels det traditionella, eller vi driver ett lantbruk, och det är verkligen dumt att säga traditionellt, för det är väldigt modernt och hållbart lantbruk. Men det är trots allt ett lantbruk med växtodling och skogsbruk och djurhållning. Men sen har vi då utvecklat en ny del, och det är där vi har haft mycket hjälp av Krinova, och det är event- och turismsatsningen vi har gjort. Men när du kommer dit då, ja. För det här gäller ju att hitta nya sätt att tänka. För man kanske har en vilja att göra det, men man vet inte var man ska börja. Hur går det till? Och i mötet med dessa coacher och annat som finns, affärsutvecklare? Ja, nej, men det finns ju många som man kan tänka sig att vända sig till kanske och få hjälp. Men det som är bra tycker jag med Krinova, som jag gärna vill framhålla, det är att Krinova möter företagaren där man är, så att säga. Man har inte ett sätt att alla ska passa in i samma mall. Utan man kanske behöver hjälp med brainstorming, man kanske behöver hjälp med processutveckling, man kanske behöver hjälp med management. Då tittar man på utmaningen och så kommer man med ett förslag på hur man skulle kunna lösa det. Och en av företagaren, i vissa lägen som småföretagare, är man ju väldigt, väldigt stressad och man ska ut och skörda kanske, eller man ska göra något annat, man har en leverans till en kund. Då kan man backa ett tag och sen så kan man ta upp samarbetet igen. Så det gör ju att som företagare är det lätt att samarbeta. Måste du ha en idé om vad du vill, eller kan du i praktiken bara åka in till Krinova och ropa hjälp, hjälp? Ja. Och sen skickar de folk och sen så ställer de frågor och så får ni idéer. Ja. Ja. Och sen så är det, men skulle nog kunna vara så. Det får Charlotte, kan ju berätta det om det är vanligt. Det kanske inte så vanligt, men jag bara tänker folk i receptionen. Risken är att man ska ha en färdig idé om var man är på väg, och det kan man inte formulera. Man ska nog ha driv, tror jag. Kanske. Ja. Det är ju liksom inte så att man de gör det åt en, utan det man får hjälp med, tycker jag, det är det här att kritiska frågor, hur tänkte du nu? Man följer en någon slags process för att komma framåt liksom, som man kanske inte gör själv hemma på kontoret, utan man får någon som tittar utifrån och som kan komma med input. Om jag bara får, i din roll som ordförande i LRF, berör detta det området? Ja, men det gör det ju i allra högsta grad. Alltså, innovation på landsbygden är superviktigt. Dels för de av våra medlemmar som kanske inte ser det som viktigt, eller inser det, om man säger så, utan bara vill producera. Och det ska de göra, men de är ju beroende av att andra kanske innoverar och utvecklar deras produkter. Men sen så finns det ju många som vill ta steg i värdekedjan och vill
vill utveckla nya produkter. Och då passar Krinova bra just för att man kan möta människor där de är, så att säga. Mm. Om ni ska ge några tips utifrån ert perspektiv, för ni i mötet med innovationsaktörer, med akademi, med kommuner, med region, med de andra delarna, och det är klart att ni står för olika delar utav näringslivet här. Men ett tips ut till alla, vad är grundbulten, vad är nyckeln? Grundbulten tycker jag är samverkan, som vi pratade om tidigare, att våga och vilja lyssna på varandra och vara open-minded i det mötet. Att liksom han så jag kan träffa som jobbar med ganska olika saker, men alltså vi har beröringspunkter. Behöver hans exportera ut spannmål, ja då kan vi hjälpa till med det. Och plötsligt så har vi någonting som vi kan utveckla tillsammans. Kan vi ordna en miljövänlig transport från godset till Överkloster till hamnen i Åhus som slår liksom alla rekord i miljövänlighet, så är det något positivt. Och det mötet gör att vi kan skapa nya idéer. Ja. Men avslutningsvis då, är det möjligt, för politiken finns ju där utifrån det parlamentariska, men det uppstår ju ofta fokus kring vissa individer, kan vara liksom ett starkt kommunalråd eller starke man, så där man brukar kalla, eller på regionen, någon uppifrån som ska de fattar ska, det. Nej, men jag bara menar om man ska... Gud, det vet jag inte vad jag pratar om här. Jag syftar till något. Jag ska inte göra badhusmisstaget en gång till. Men finns det inte risk att politiken är i vägen i ivern att styra? Och nu ska vi bestämma här och så. Vilken roll har politiken i detta? Nej, men jag känner att politiken är väl stöttande i detta. Alltså, politiken vill ju att det ska vara tillväxt oavsett vilken region det handlar om. Och finns det då företagare som också vill det, så går vi ju hand i hand. Men är det att stöttande, är det tjänande, servande eller är det beslutande? Vad är det för typ av... Nej, men jag upplever att man rådfrågar och man supportar när det finns goda idéer. Ja, och en sak som jag gillar med Krinova, så det är ju att det är rätt så prestigelöst, så det är inte, det finns inte regler om att vad jag vet i alla fall, att någon liksom ska ta åt sig äran, någon annan ska ta åt sig äran för de framsteg som våra företag gör, så att säga, utan och det är klart vi är glada för att politikerna satsar och vi tycker det är jättebra, men det är ju företagen som skapar tillväxten, så att... Fredrik och Hans, tack så mycket. Det känns som en skön stämning infinner sig kring hur ni jobbar där uppe i nordöstra Skåne. Trevligt att träffas. Vi tackar för detta. Ett varmt handslag. Ja. Vi ska ta på varandra sen. Då avslutar vi detta med att fånga upp det regionala perspektivet. Vi har ju varit runt på lite olika områden här, men vi ska också belysa det utifrån i vilken roll har detta, om vi nu pratar ett skånskt perspektiv. Välkommen upp, vi börjar med näringslivsutvecklare Region Skåne, Carl-Philip Barakate, och utvecklingsdirektör Region Skåne, Ulrika Gerets, tillsammans med Charlotte Lorenz Hjort. Välkomna! God dag! God dag, god dag! Nu tar vi så. Ja, det känns bättre. Vi har redan... när ni representerar ju regionen i det här. Vad känner ni? Vad känner du, Carl-Philip, när du hör berättelsen? Och du är ju fullt insatt i det här. Men ur ett regionalt perspektiv, vilka tankar får du? Absolut. Du håller du som en rappare. Det ser jävligt coolt ut. Mitt huvudansvarsområde är att jobba med den regionala inkubatorstrategin i Skåne. Och då är ju Krinova Inkubator Science Park ett föredöme i det nordöstra hörnet. Ja. Och det som jag ser är ju att vi har fått presenterat alla bilderna från akademin, det offentliga och från näringslivet. Och vi ser två saker, kontinuitet och mod. Det är egentligen de två sakerna som vi kan säga har byggt en utveckling under snart 20 år i det nordöstra hörnet. Och nu att man dessutom de senaste 5 åren har lyckats få både 6 kommuner och 12 kommuner att samverka. Det är unikt i Sverige i en utveckling av innovationsdrivande miljö. Och när du säger det unika, om det bara, vad är nyckelfaktorn? Tror du att man då lyckas med det? För uppenbarligen så gör man ju någonting väldigt bra. Vad är tricket utöver det du säger, kontinuitet och mod, men vad ligger bakom? Det är ju att möta företagen där de är. Det är inte att boxa in dem och säga att här är platsen där ni måste komma eller ni måste arbeta. Utan alla branscher ser olika ut, och också förstå att
vidga synen på vad innovation är för någonting. Och ha en förståelse för att olika bolag har olika utmaningar. Men också att också kunna kombinera att kunna stödja studenter, nyföretagande och det befintliga näringslivet. Det är inte många innovationsnoder som klarar av eller har i sitt huvuduppdrag att göra. Hur är det med om man tar... man företräder olika delar i samhället, man har olika positioner. Men hur mycket handlar detta om personer? Individer som sätter en känsla i de roller de har? Det tror jag är väldigt stor påverkan på hur en miljö utvecklas. Så vi ser nu att återigen till kontinuitet, Charlotte har hållit skeppet flytande och verkligen tagit helt nya greppen under de här åren. Och det... Ja, ni har blivit belönade som Sveriges bästa science park. Mest innovativa science park. Så att, ja. Nu är det 20 år sedan, va? Men nej, det är det inte. Nej. Nej, det var ganska nyligen, var det? Förra året, eller var det? Förra året. Ja. Men Ulrika, du är född och uppvuxen i Skåne, i Lund, och har varit uppe i exil i Jönköping och varit utvecklingsdirektör där uppe under ett par år. Och nu är du nere och utvecklingsdirektör i Region Skåne. När du kommer hem igen, om man säger så, och ser detta, hur går dina tankar? Nej, men det jag faktiskt tänkte när du sa starke man, så tänkte jag, nej, jag skulle nog säga att antal starka kvinnor har väl varit involverade i den här. Men det som är så tydligt är att det finns science parks överallt i Sverige, men det som man verkligen har lyckats med på Krinova, det är ju att hitta en systematik i hur hjälper man företagarna när man kommer, eller om det är studenten eller om det är forskaren som har en idé och tänker det här vill jag utveckla. Och att hitta en systematik som både handlar om vilka vägar behöver jag ta, vilka kontakter behöver jag ha för att föra detta vidare, men även att hitta samverkan på lokal, regional och nationell nivå. Och det här blir ju liksom ett matrissystem där man faktiskt ändå lyckas sätta företagaren i centrum. Och nu har vi inte pratat så mycket här idag om alla fantastiska liksom möjligheter som har uppstått genom Krinova, men det finns så många goda, spännande idéer. Ni ska gå in på Krinovas hemsida och läsa om olika företag som har fått liksom ett ordentligt sving i sin verksamhet via Krinova. Och det är ju den miljön som är helt unik, och det är den den systematiken och metodiken som gör att ni även finns i Mexiko. Alltså, ja. jag kan ju tycka att som skåning och lundabo att det är oerhört häftigt att ta del av detta. Jag är inblandad i TÖS-projektet och med och leder sammankomsterna där. Men just den här känslan av att vi är Öresundshuset, vi har starka varumärken i form av Malmö och Lund och Helsingborg, och vi har Köpenhamn. Det blir väldigt mycket på västra sidan, och ibland så kör det lite fast där, och då kommer det lite frisk fläkt på östra sidan. Man möts och hittar nya lösningar. Jag bara hoppas att den samverkansattityden kan komma över österifrån. Så jag nej, men det finns en attityd. Håller ni med? Inte bara till Mexiko, utan... Nej, vi möter här. Men håller ni med om det, att det här finns attityder som vi borde föra över? För det är ett förhållningssätt, känner jag mycket. Det är det. Och den här värdegrundsarbetet som du pratade om. Att våga låta det ta lite tid. Det är ingen quick fix att få alla att gå med och känna en samhörighet och se att vi är på väg tillsammans. Och jag tror också, du frågade innan lite så här, men hur hänger det ihop med vision? Visste ni precis alla vad ni skulle göra från början? Jag tycker det är alldeles tydligt att framgången i detta är att det har funnits liksom en gemensam syn från högskola, från kommun, från Krinova själv och alla medarbetare, och från företagen, att man vill någonstans framåt. Och det är det vi har sett på regional nivå, och det är det vi ser ger effekt. Och det är det man har sett på nationell nivå också. Så att det är ju när vi kraftsamlar och går i takt mot samma mål, det är då vi uppnår någonting. Förlåt, vad är ni på väg? Vad är målen nu framöver? Alltså jag brinner ju egentligen för att vi går in i innovationssamhället och alla ska vilja vara med. Vi pratade om urbanisering, Helena nämnde urbaniseringen, och den ser vi också på mindre orter. Kristianstad till exempel är ju Sveriges tätortstätaste kommun med över 40 orter. Just det här att vi samlas ju, alltså vi behöver ju mötas och samlas, och en urbanisering ser vi ju även på landsbygden. Och vi är ju med och skapar, alltså
det ska vara kul att vara med oss. Vi bygger innovationskultur. Man kan inte komma till oss och det är liksom hårda möten och vi förhör och säger hur går det, har du presterat? Godaste fikat, roligaste mötet och man ska känna att det går framåt varje gång. Så att vi är med och skapar en kultur att det ska vara kul att jobba och finnas på de orterna och där vi är. Och det är inte så där otroligt platsbundet, men till viss del platsbundet, för det handlar om att skapa en god anda och en kultur. Ja. Och vara generös i samarbete, som Fredrik Åsare var inne på. Alltså det gäller att ha det förhållningssättet. Och det är bara vi som kan se till att det sättet att vara på smittar av sig och skapa liksom nerv och kultur. Vi ska få sista ordet, Ulrika. Carl-Philip, du har en hel del möten med Krinova och andra aktörer. När du sitter i bilen och åker dit, vad känner du då inför de mötena? Först och främst åker jag tåg. Skånetrafiken. Ja, men... Ursäkta mig. Det var ju ett kardinalfel. Jaja, men när du sitter där på tåget, vad tänker du då? Då tänker jag lite att, som du sa, exportera tillbaka till den västra sidan. Jag rör mig i många av de skånska kommunerna och sitter ju till vardags i Malmö. Men det som man vill ta med sig och det som hänger med är ju det här att där har vi någonting som vi kan exportera. Det har vi redan sett att vi gör. Ja. Men det blev internationellt före det blev nationellt. Och det är ju lite spännande. Ja. Så att det är där vi nog kan arbeta framåt nu och få till exempel en digital plattform som de andra innovationsmiljöerna kan använda för att bygga värdegrund till exempel. Sista ordet till dig, Ulrika. Jag tänker på det du sa, att det ska vara kul. För det är också så att vi har en utmaning i hela Sverige, inte bara i Skåne, att för få människor vill starta eget. Och vi behöver jobba med, den, med ett starkare näringsliv och att fler vill det. Och det ser vi ju att de studenter som får möjlighet att vara på Krinova och jobba under 10 veckor och jobba med de här möjligheterna, de får ett intresse av att starta eget. Och det är en jätteviktig del i Sveriges framtida utveckling. Ulrika, Carl-Philip, förlåt. Tack så mycket alla tre här för att ni var med på scenen. Tacka. Nu får vi en kram här. Ja, Carl-Philip, tack så mycket. Och allihopa, det har varit ett fullmatat schema. Jag visste från början att vi kommer inte hinna med några frågor. Men å andra sidan så vet jag också om att här är fulladdade människor från just Skno och Krinova. Kan ni vinka? Ni har ingen uniform. Här har vi ett gäng som allihopa jobbar med detta uppe i nordöstra Skåne. Ni får gärna mingla och prata med varandra, utbyta tankar, idéer, inspirera varandra. Hoppas ni har haft behållning av det här. Tar du med dig någonting till Ekerö? Vi har inget badhus. Ni har inget badhus? Är det det du tar med dig? Ja, hoppas ni har med olika tankar, idéer och inspirerade. Tack för denna timmen. Tackar. Ja.